Tjena och välkomna till Swedish Linguist YouTube-kanal. Och idag ska jag prata om skillnader mellan skrivspråk och talspråk i svenska. Och om ni gillar mina videor får ni jättegärna prenumerera på min kanal och likea videon och dela den. Först ska jag bara ge er några exempel så förstår ni vad jag säger nu. Vad är det för något? Det är ett brev jag fick för några dagar sedan. Var det du menar? Ja, det var det jag menade. På skriftspråk skulle man säga: vad är det för något? Det är ett brev jag fick för några dagar sedan. Var det du menade? Ja, det var det jag menade. Men ingen pratar förstås på det sättet. Så den här videon handlar om skillnaden mellan hur man skriver ord och hur folk faktiskt säger dem när de pratar. Och allt det här är förstås tendenser, inte regler. Så lyssna på hur folk pratar och anpassa dig därefter. Så då ska vi gå igenom den här listan. Och först är då imorgon, som ofta blir imorgon eller imorgon. Till exempel, vi ses imorgon. Nästa, vårt, som ofta blir våran och vårat. Till exempel, det här är vårat nya rum. Eller, våran resa var härlig. Samma sak händer med er och ert, som blir eran och erat. Till exempel, jag gillar eran restaurang. Eller, erat kök är väldigt fint. Och sen har vi det som på skriven svenska är det och dem. Och en kommentar om detta är att aldrig säga det eller dem. Säg alltid dem. Så alla andra ord är det liksom frivilligt hur man vill säga det. Men säg alltid dem och inte det eller dem. Till exempel, de har inte kommit än. Eller, säg till dem att vi åker nu. Sen har vi sedan, som ofta blir sen. Till exempel, jag gör det sen. Eller, jag har bott här sen jag var barn. Sen har vi för många svenska verb är det frivilligt att säga att efter verbet. Så till exempel, istället för att säga du kommer inte att tro att det är sant, så kan du säga du kommer inte tro det är sant. Sen har vi därför att, som ofta blir reducerat till för att eller bara för. Till exempel, istället för att säga jag tar lektioner online därför att jag vill förbättra min svenska, kan du säga jag tar lektioner online för jag vill förbättra min svenska. Sådan, sådant, sådana blir ofta reducerat till sån, sånt, såna. Till exempel, jag vill ha en sån hund. Eller, har du sett ett sånt vackert hus förut? Eller, såna ställen är svåra att hitta. Någon, något, några blir ofta till någon, något, några. Till exempel, är det någon här? Eller, gör något. Eller, jag kom till Sverige för några veckor sedan. Det blir nästan alltid reducerat till det. Så om du vill låta naturlig, säg det och inte det. Till exempel, det är bra. Eller, det var det. Eller, det är som det. Och sen har vi verbändelsen det för preteritum som ofta faller bort. Så till exempel kan du säga jag letar hela dagen men jag hittar ingenting. Eller, han pratar i en kvart men jag lyssnar inte. Och sen har vi då G i adjektiv och adverb som ofta faller bort. Och G är en bokstav som ofta faller bort i allmänhet.
Men speciellt då ofta med adjektiv och adverb, som till exempel jag är väldigt hungrig. Och det finns förstås jättemånga olika talspråksvarianter och många beror på var i landet man är eller vilken generation man är eller vilket sammanhang man är i. Jag ska ta några till lite snabbt. Så, ja blir ofta a, nej blir ofta nä, är blir ofta e, till exempel det som det. Jag blir ofta ja, som jag vill inte. Att före verb blir ofta å. Det är bara att komma. Och blir också ofta å. Du och jag. Vad blir ofta va eller va. Till exempel, vad heter du? Varit blir ofta vart. Till exempel, har du varit här förut? Och samma sak händer med många andra liknande verb som tagit blir tatt, hållit blir hållt och så vidare. Idag blir idag, dagar blir dar. Så idag har jag varit här i 10 dagar. Var och vara blir ofta var. Jag var där en stund men vill inte vara kvar. Med blir ofta med. Vill du vara med? Och mycket blir nästan alltid mycket. Så han pratar för mycket. Så ja, det finns förstås många mer exempel. Så det är bara att lyssna och imitera. Och se alltid till att du kan den korrekta versionen av ett ord innan du använder en mer informell eller kanske till och med inkorrekt version. Och vissa av de här varianterna använder folk också när de skriver. Och jag rekommenderar att skriva korrekt om du inte är säker på att en annan version är okej i det specifika sammanhanget. Så det var allt för mig. Om ni gillar videon får ni jättegärna likea, kommentera och dela den. Och kanske till och med prenumerera på min kanal. Ha det så bra. Tack för att ni har tittat.